här på Akelis Audio så värnar vi lite extra om hornhögtalare. Vi tycker att det finns ingen annan högtalarprincip som på samma sätt kan återge livekänsla i en inspelning som en hornhögtalare kan göra. Så jag tänkte berätta lite mer om hornhögtalare. Att förstärka en musiksignal med horn, det är ju naturens egen princip för att förstärka signaler. Vi kan ta, när vi pratar så har vi våra stämband som skickar ut en signal från halsen upp genom halsen som blir större och större ut i munnen och så kommer det högt ljud. Och gör vi så här så blir det ändå högre. Så våra öron är ju då precis formade på samma sätt som ett horn. Att en tratt ute som blir mindre och mindre, mindre man tar in ljudet bakvägen, så det är ett horn också. Och precis på det viset fungerar en hornhögtalare. Ett membran som spelar en signal i en tratt som blir större och större och förstärker signalen. Så det är ett väldigt naturligt sätt att förstärka ljud på. Man kan säga att det finns två huvudprinciper för att förstärka ljud via horn. Det ena frontladdat horn, alltså någon form av tratt där man har ett membran som spelar i bakkanten i en öppning som blir större och större och mynnar ut framåt. Och det här använder man då främst för bredbandselement, för diskantelement och för mellanregisterelement. Sen finns det ett bakladdat horn. Då har man en öppning på baksidan av elementet som börjar smalt och blir bredare och bredare för att till slut mynna ut i en stor öppning bakåt eller neråt. Och det använder man i bredbandselement som ska spela bas eller i baselement. Nu är det ju sällan man bygger en hornhögtalare med bas, alltså en riktig bas, därför att den blir så enormt stor. Men huvudprinciperna är frontladdat horn och bakladdat horn. Med hornprincipen kan man även få små högtalare att prestera riktigt bra. Så det här är till exempel ett tretumselement i någon form av fugelhorn som är bakladdat. Och folk brukar tappa hakan när de hör hur bra det här spelar i fråga om att kunna prestera bas. Och så har man inget delningsfilter, ett bredbandselement som är bakladdat. Och man får ju en enorm spridning. Och vad man kan göra med de här roliga högtalarna är att man sätter på en sån här. Det är ett kort horn. De frontladdar man lite grann. Man kallar det för waveguide och de är så här korta. Och waveguides blir ju är ganska populära även bland vanliga högtalare, att man kontrollerar spridningen i diskanten. Vad är det då som gör hornprincipen så bra? Jo, men till viss del handlar det om verkningsgrad. Att man beamar ljudet som med en ficklampa som du fokuserar. Så att ett väldigt litet membranutslag gör att man får väldigt mycket ljud. Och poängen med litet membranutslag är ju att en liten rörelse ger ingen distorsion. En stor rörelse, då får du ju distorsion och fasfel och grejer. Så att av den anledningen så låter hon extremt rent, väldigt dynamiskt. Våra favorithögtalare, det är Avantgarde Acoustic. Här har man ett stort mellanregisterhorn för mellanregistret. Inget delningsfilter, raka rör från förstärkaren. Man har ett diskanthorn och då har man en extrem verkningsgrad i toppen. Och för att matcha det så har man en basdel i sluten låda med dubbla 10-tumselement i de här och aktiv förstärkning. Vill man höra en symfoniorkester med full storlek och dynamik, då finns det inget bättre än bara Avantgarde Acoustic. Eller vill man höra en gammal jazzinspelning med blås och verkligen ha känslan i rummet, då finns det heller ingenting bättre än Avantgarde Acoustic. Så att vårt hetaste tips om man verkligen vill höra musik levande, då ska man välja en hornhögtalare.